Det här isberget, det är kommunikation för mig. Det här lilla här uppe, det är egentligen budskapet. Det stora, det är hur vi tolkar det. Och hur vi tolkar någonting, det har jättemycket att göra med hur vi mår, vår dagsform, hur stämningen är på avdelningen. Lek med tanken att vi har ett stort företag, det är måndag morgon. VD:n kommer till jobbet och tar hissen från receptionen upp till våning 5 där han jobbar. Och i hissen finns även HR-chefen som har haft en riktig skithelg. Humöret är där nere. Men vi har också marknadschefen som har haft en toppenhelg och humöret är där uppe. En av de här cheferna frågar lite artigt VD:n, hur går det egentligen på företaget VD:n? Och VD:n säger, rätt så egentligen neutralt, ja men det går väl som vi förtjänar. Självklart kommer HR-chefen med humöret där nere tolkar på ett sätt och marknadschefen med humöret där uppe tolkar på ett annat sätt. Och likt ringar på vattnet kommer de sprida den här stämningen vidare under dagen. Och de kommer också ta den här stämningen med sig hem. HR-chefen kommer komma hem till sin familj och säga, vet ni vad, VD:n berättade i morse i hissen att det går inget bra för min arbetsplats längre. Vi har inte råd att åka på semestern till Spanien. Vi får banne med låna svärmors torp i Sörmland. Medan marknadschefen kommer hem med blommor och skumpa och bara vrålar. Vet ni vad? VD:n sa i hissen i morse att det går så jäkla bra för arbetsplatsen jag jobbar på. Så jag lovar er, vi ska ha en lyxsemester i sommar. Vi ska hyra ett hus i Provence och segelbåt. Vi ska njuta av livet! Det de här två familjerna har gemensamt, det är att de har varsin tonårsson. HR-chefen har Henke och marknadschefen har Mange. De här grabbarna är 11 år gamla och spelar i ortens fotbollslag. Och efter middagen så är det dags för träning så de cyklar ner till träningen och strålar samman på fotbollsplan där fotbollstränaren Tobbe redan är på plats. Tobbe säger till Henke, men det ser ut som du har sålt allt smör och tappat pengarna och Mange, det ser ut som du har vunnit på lotto. Hur är läget grabbar? Henke berättar, det är inte så rolig stämning hemma för det går inte så bra på mammas jobb. De kommer inte ens ha råd med semester. Mange säger, det var tråkigt att höra Henke, men du vet hemma hos oss så är det glädje. Det kan jag ropa. Vi ska ha en lyxsemester sommar. Vi ska verkligen njuta av livet. Jag ser fram emot sommarlovet. Fotbollstränaren Tobbe backar några steg och säger, men det här var ju märkligt. Jag känner ju er mamma och pappa. De jobbar ju på exakt samma jobb. Hur kommer det här sig? Är den här historien sann? Nej. Men är den sannolik? Ja, enligt mig så är den jättesannolik. För vi människor, vi tolkar budskap utifrån hur vi mår. Och den här gamla metaforen ni vet med att är glaset halvfullt eller är glaset halvtomt, den är fortfarande år 2020 så himla aktuell. Och jag vill att du ska fundera i framtiden, när du får ett riktigt pissigt budskap, är det verkligen ett pissigt budskap? Eller är det som så att det bara är ditt humör som är pissigt? Och det humöret tolkar just det budskapet. Fundera på det. Lycka till!